Perfekt. Välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Johan Lycken och arbetar som analytiker här. Med oss idag har vi Theodor Astrup som är vd för Athana. Välkommen Theodor. Tack så mycket. Om du lite kort kan förklara, vad gör Athana för någonting? Vi hjälper läkemedelsbolag att utveckla nya läkemedel. Och det gör vi genom att titta på vissa egenskaper hos läkemedelsmolekylerna som ingen annan kan göra. På så vis så kan vi hjälpa dem att förbereda de här nya läkemedelsmolekylerna inför kliniska studier, det vill säga när man testar på människor. Så att vi inriktar oss dels på att undersöka risken för biverkningar. Och då gör vi det på ett speciellt sätt genom att titta på interaktioner med sånt som det är tänkt att läkemedlet inte ska interagera med. Och om vi då kan detektera det så kan vi hjälpa våra kunder att eliminera den typen av interaktioner, och på så sätt så minskar man risken för biverkningar. Och sedan så tittar vi också på hur effektivt läkemedlet interagerar med det det är tänkt att det ska interagera med. Och på samma sätt där så kan vi med hjälp av vår teknik hjälpa kunderna att göra den här interaktionen så effektiv som möjligt, så att läkemedlet blir så bra som möjligt, och då kan man också sänka koncentrationerna i kroppen och på så sätt återigen minska biverkningar men också göra läkemedlet effektivare. Mm. Så att ni är inne i liksom den tidiga fasen av läkemedelsutveckling? Ja, vi är tidiga innan, men precis innan man går in i kliniska studier tycker vi att vi har hittat vår nisch där vi så att säga kan validera, ska den här gå vidare eller ej? Och ska den gå vidare, finns det några ytterligare modifikationer man bör göra för att säkerställa att den blir så bra? Så det är, man kan säga att ni är ett riskminimeringsinstitut? Ja, så att exakt. Bolag kan testa sina produkter som är tänkt att gå vidare med er först och därigenom då kunna avgöra om de ska det eller inte. Exakt. Men ni håller även på att utveckla ett analysplattform för virus. Kan du berätta lite mer om ABA-projektet? Ja, det kommer ju av vår teknik och egentligen att en del av våra kunder är ju involverade i både utveckling av läkemedel, diagnostik och vaccin för det här covid-19-vaccinet. Och vi har ju länge gjort den här typen av analyser. En sak när man utvecklar läkemedel handlar väldigt mycket om att runda immunförsvaret, det vill säga undvika biverkningar och immunrespons. Och det gör man bland annat genom att titta då på hur läkemedel uppför sig i kroppen. Ja, precis på samma sätt som att ett virus är ett främmande ämne så är en läkemedelsmolekyl också ett främmande ämne. Så vår teknik är väldigt lämplig för att göra det här. Och det är faktiskt en över 10 år gammal idé vi har haft. Att just inte bara titta på närvaron utan också titta på hur starka är interaktionen, vad är kvaliteten i så att säga kroppens immunförsvar, både mot nya läkemedel men också mot virus och bakterier och andra infektioner. Okay, så att du säger att den här nya plattformen skulle kunna användas mot då människor som vill veta hur motståndskraftiga de är mot covid exempelvis? Ja, exakt. Genom att vi inte bara levererar svar om du har till exempel IgG-antikroppar utan även hur bra är de IgG-antikropparna. Vad har du för koncentration av dem? Vad har du för andra antikroppar? Och vad har du mer i kroppen som interagerar? Så att säga, så att du får ut mer information helt enkelt? Ja, och exakt. Vad är den här informationen bra för? Vem är det som började betala då kanske lite extra för att få den här kunskapen? Ja, den rent krasst är det så att du som individ, om jag får vara så rak på sak, skiter ju om du har antikroppar eller inte, utan du vill veta är jag immun eller inte. Mm. Och det är ju egentligen en grad av hur immun är du. Och med det verktyget så kan ju immunitetsforskare och samhället, om man tar upp tillräckligt hög statistik, då kommer man kunna liksom få en bra bild över hur bra vilka typer av immunitetsprofiler ska man ha för att vara tillräckligt immun, så att säga. Så tanken är ju att du som individnivå då ska kunna veta, har jag ett bra skydd eller inte? Och sen är det ju viktigt för samhället också, därför att för samhället så är det klart att som individ så vill du ju inte få att du är immun när du inte är det. Men för samhället blir det extremt kostsamt om man säger att massa immuna människor inte är det. Då måste man stänga ner samhället mer eller inte. Och samma sätt om man inte stänger ner samhället, då har vi ju sett extremt dyrt också, just för att det sprider sig snabbt. Så att, och det som är bra med vår teknik, det är också att vår
plattform är generisk. Så att så fort som man får tag på viruset eller bakterien, då kan man egentligen fästa den eller delar av det på vårt chip och så kan man gå in och möta immunitet med en gång. Så att när vi fick tag på blod nu, egentligen, vi hade det första svaret en halvtimme efter vi tog första blodprovet när vi gjorde det. Så att jag ser ju framför mig att vår teknik kommer stå runt om i världen just för att det uppstår mindre pandemier än det här flera gånger om året på regionala epidemier. Och att liksom kunna ta hand om dem med en gång, det har enormt stora kostnader. Sen har ju vi här i västvärlden varit ganska förskonade från det, men egentligen i övriga världen är det här mycket mer vanligt förekommande. Spännande. Sen genomför ni just nu en ny emission. Kan du berätta lite om den storleken och vad kapitalet kommer att användas till? Ja, det är ju egentligen, vi ser att vi har skapat väldigt mycket värde det här året. Dels har vi precis idag nu släppt den här rapporten med vårt track record, där vi faktiskt att vi har kunnat gå från att ha vetenskapliga publikationer som visar att tekniken fungerar till att det faktiskt har omsatts i framgångsrika kliniska studier. Och det gör att det här ger oss råg i ryggen och vi ska nu gå ut och kommunicera det. Vi kommer satsa mer på försäljning och på vår kärnverksamhet. Så det är det ena benet och det är liksom huvudprioriteten i den här nya emissionen. Sen vill vi även kapitalisera på våra diagnostiska möjligheter. Och då är ju tanken att vi ska använda kapitalet till att färdigställa det här så mycket som möjligt så att vi kan få bra partners. Så vi tänker inte vara de som går ut och säljer det här själva, utan vi tänker vara en teknikplattform till befintliga aktörer som redan säljer diagnostiska applikationer. Härligt. Och sen avslutningsvis lite, ni var ju för några veckor sedan ni slöt avtal med GenaB. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ju egentligen vår typkund kan man säga. Det är ett ganska medelstort biotechbolag, alltså de typ av läkemedelsbolag som jobbar med antikroppar och proteiner, alltså biologiska läkemedel. Och det är framförallt de som vi riktar in oss på. Och sen, de här är välkapitaliserade, de har en väldigt stark plattform, så de har olika sjukdomsindikationer som de jobbar med. Men gemensamt för alla dem är att de har patent kring antikropps tillverkning eller framställning av nya antikroppar. Och vi har då gjort uppdragsforskning åt dem vid flertalet tillfällen som har lett dem framåt och de är så nöjda så nu har de köpt instrument, men de har också köpt nytt kontraktsforskningsuppdrag. Så där är ju tanken att de gör en del av studierna själva och vissa studier så behöver de även vår expertis, för vi har både så att säga den tekniska plattformen, sen har vi också kunnande att handha det här och göra så effektiva experiment som möjligt. Så det är en mönsterkund helt enkelt? Ja, det är det, precis. Härligt. Stort tack att du kom hit och presenterade bolaget. Tack för att ni har tittat. Tack så mycket.